Ja, vi ska översyn då! Ja, ja, kanske du har något? Fem poängskor! Fem? Ja, fem poängskor. Ja, en då. Då blir det en då. Vi hälsar alla gäster välkomna från världens alla hörn till vår bygd att ta del av vår kultur och vistas i vår natur. Hej lilla gubben. Vårt landskap har begåvats med en rik natur som vi är väldigt stolta över och som vi gärna delar med oss till alla er, våra gäster. För oss nordbor
finns inget lyckopiller i världen som kan bringa sån tillfredsställelse som den vi känner varje vår, då de första solstrålarna värmer marken och jagar snötäcket på flykt. Den vederkvickande känsla vi får då de första späda blommorna kämpar sig upp ovan markytan och som ännu inte mjuknat helt efter vinterns härjningar. Eller då trädens knotiga grenar knoppas och inte längre liknar illustrationer i en barnbok om tomtar och troll. Det går inte att beskriva den känsla vi nordbor upplever på våren. Då vaknar livet och vi nordbor kryper fram ur våra iden och börjar umgås över gärdsgårdarna.